Äntligen ses vi här på Världskulturmuseet i Göteborg. Och det är ett kärt återseende, för det är faktiskt så att det var här allting startade 2008. Med 20 mentorer och 20 adepter. Men det är en annan story. Och tills idag, och vi är väldigt, väldigt stolta över att kunna säga att vi 2022 driver Sveriges största mentorprogram för utlandsfödda med eftergymnasial utbildning. Och att vi samarbetar med över 50 fantastiska organisationer i de här frågorna. Och att vi är den enda organisationen i Sverige som jobbar med frågorna på det sättet som vi gör, oberoende av offentliga medel. Men det är story, och vi ska inte titta bakåt, vi ska titta framåt idag, och som vi längtat och preppat för det här. För att ni alla som är här fysiskt på plats och alla ni som är med och lyssnar ska få med någonting som känns viktigt och värdefullt tillbaka till era arbetsplatser, så att vi alla kan bidra till ett mer inkluderande Sverige. För att världen förändras och Sverige förändras, och nya förutsättningar ställer nya och kanske större krav på oss att möta den allt mer komplexa omvärlden som växer fram i allt snabbare takt omkring oss. Och för att vi har krafter som oavsett vi vill eller inte kommer att påverka oss alla på något sätt. Vi kan inte blunda för frågor som rör migration, demografiska förändringar, arbetskraftsutvecklingen. Vi har alla ing, såsom globalisering, automatisering, robotisering och digitalisering. Men vi har också hållbarhetsfrågan som är så avgörande för hur vi ska kunna leva ett bra liv framåt. Och vi har återigen oberäkneliga makthavare som skapa situationer för massa oskyldiga människor och tvinga människor att komma till en ny plats och skapa sig ett nytt liv. Och det ställer också krav på oss för vem vi vill vara och vad vi kan göra för att hjälpa till. Men en av de absolut viktigaste nycklarna som vi ser det på Mitt liv för en ökad inkludering, det är ett arbete. Och om vi lyckas ta tillvara på all kompetens i vår arbetskraft så kommer mångfalden att blomma. Och när mångfald och inkludering är ett faktum så kan vi skryta om ett konkurrenskraftigt Sverige. Och om vi har ett gott rykte i världen för möjligheterna på vår arbetsmarknad så kommer vi också få arbetskraft till Sverige som vill vara med och bidra till vår utveckling. Men varför lyckas vi inte? Vi alla här inne och som lyssnar vet att det här är så viktigt. Men det är svårare med huret, för det är bara att se omkring oss och se hur det har blivit helt enkelt. Och vi vet att idag det är bara Rumänien som är sämre än Sverige när det kommer till gapet mellan inrikesfödda och utrikesfödda på arbetsmarknaden. Och vi vet att vi fortfarande har alldeles för lite kvinnor i våra styrelser och ledningsgrupper. Så samtidigt som vi vet att med rätt förutsättningar i mål, i ledarskap och kultur så finns det så otroligt mycket att vinna. Så hur ska vi göra? Det ska vi prata om idag med fokus på det som våra CEOs for D&I har önskat. Det vill säga 90% göra och 10% snacka. Och vi tror inte att det är en röst som behövs för att förflytta oss. Vi behöver vara många modiga och starka krafter för att åstadkomma förändring. Och våra CEOs for D&I är ett fantastiskt gäng på 8 personer i år. Och vår ambition är att ha 8 fantastiska, engagerade och modiga vd nu 5 år i rad, en grupp om året, kopplat till det här symposiet. Så det här är bara starten på en lång och viktig resa så att vi om 5 år kan våra 40 resultatdrivna och lösningsorienterade vd:ar förhoppningsvis stå både Sveriges största bolag och kanske till och med världens största bolag kan vara med och påverka och göra skillnad genom att visa skillnad i våra egna bolag och inspirera fler att göra mer. Så, och vår förhoppning är också att vi tillsammans ska kunna synliggöra de hinder och strukturer som faktiskt stör oss att lyckas i de här frågorna. Ja, och med det sagt
så vill vi starta igång den här viktiga förmiddagen tillsammans och välkomna dagens moderator. Och det är Madeleine Opira som är grundare av en fantastisk organisation som heter A Million Minds. Och du har också släppt en låt på Spotify. Och Madeleine har också suttit i mitt livs styrelse. Sen kom jag på igår att du också skrivit en bok som heter Generation Integration. Vad har du inte gjort, kan man undra. Det är i alla fall en av de mest kreativa personer jag känner. Men en liten fråga innan vi drar igång det här. Vad tänker du är viktigt nu att alla ni som lyssnar och vi som är i det här rummet tar med oss in i den här förmiddagen? Jag tänker att det är viktigt att vi alla känner att vi alla kan bidra, för att det här är ett ämne som kan kännas väldigt oöverskådligt och komplext och svårt att veta hur man ska göra, svårt att veta vad som är resultat och inte. Det finns ingen facit, men det finns väldigt mycket som vi faktiskt kan göra, och det är det jag hoppas att ska starta igång en gnista. Ja, underbart. Och om det är ingången, vad är din största önskan att vi tar med oss när vi går härifrån? Så tänker jag att vi ser tydligare vilka möjligheter som finns, vilka utmaningar som finns, och att vi tar de kunskaperna som finns från best practices, från verkliga exempel och från forskningen och bygger vidare på det. Och också ser att det finns många nedtrampade eller påbörjade stigar, så vi behöver inte återuppfinna hjulet helt och hållet, utan det finns väldigt mycket kunskap redan. Underbart. Tack. Då lämnar jag till dig. Tack så mycket. Lycka till.